Både människor och maskiner mår bäst i rätt temperatur och rätt klimat. Man talar om två sorters kyla. Komfortkyla när det gäller människors välbefinnande och produktkyla när det kommer till utrustning och maskiner som inte ska överhettas. Men i grunden handlar det om samma teknik. När det handlar om kyla och klimat i till exempel butiker, kontor eller konferenslokaler så tänker nog de flesta på air condition, AC eller luftkonditionering. Och att hitta rätt för just din lokal är ingen lätt uppgift om man inte vet vad man behöver. Utmaningen ligger i att förstå hur kraftig anläggning man faktiskt behöver för att den ska kyla när du behöver det som mest. Vi kallar det att dimensionera rätt. Här är det lätt att gå i fällan att lockas av ett lågt pris. Så, vad ska man välja och hur ska man tänka? Tänk dig att du ska bada i ett badkar med alldeles för varmt vatten. Du behöver kyla ned vattnet för att kunna bada, annars bränner du dig. Räcker en fingerborg eller behöver du tre hinkar med kallt vatten för att det ska bli behagligt? Om vi tar en butik som exempel så måste man ta hänsyn till alla parametrar som alstrar värme. Det kan till exempel vara belysning, teknisk utrustning och skyltfönster. Allt detta går att beräkna och på så sätt få fram ett kylbehov. Risken är annars att det blir jättekallt närmast kylaggregatet, ljummet i mitten och fortsatt varmt i motsatt del av lokalen. Vi räknar fram vad du behöver för ett behagligt klimat. Låt dig inte luras att köpa en fingerborg om du faktiskt behöver en hink. Klicka in på vuab.se.